Hello there, Airsofters, and welcome back to another video. Today we look at some footage from Beja. I play with my custom-built Crytek fitted with the Polarstar Kythera. If you like Airsoft content from Sweden, remember to like, subscribe, comment, and hit the bell for notifications. Gick det bra? Upp! Upp! Jävlar vad det snärta! Åh, oh, träff! Du träffar mig på vapnet, tror jag. Blå, blå, blå. Blå, blå, blå. Blå. Bra. Ah, trapp, trapp, trapp! Träffar! Träffar! Snyggt skott! Snyggt skott! Trapp! Trapp! Träffa! Trapp!
You're not? Ta telefonen! Nu avslutar vi där, okej? Din jävel! Nej! What a trash! Vilket förräderi!
Nu håller vi där, grabbar. Snyggt kämpat, Johan. Jag hörde hur du kämpade in. Akta fronten. Ta bak någon, gå in i bara, ta baken. Jag håller din höger vinkel allt nu så rätt. Är träff på den eller? Ja. Ja, jag tar träff på den då. Jag tar träff på den. Ja. Ja. That is all I have for this time, guys. If you like Airsoft content from Sweden, remember to like, subscribe, comment and hit the bell for notifications.